Och nu har vi öppnat programmet Fotoklok och då kommer vi till startsidan här. Och vi ska skapa ett nytt projekt. Jag klickar på skapa ett nytt projekt. Och här får jag lite alternativ. Jag går inte igenom dem här utan jag bara väljer fotoböcker standard och snabb leverans. Klicka på nästa. Standard hård perm vill jag ha. Det finns alternativ hela tiden. Nästa. Låt oss göra en 20x20 en kvadratisk bok, hård perm. Jag klickar på den. Och här kan jag lägga till bilder. Och jag rekommenderar att spara bilderna man ska ha innan. Sen kan man lägga till dem ett. Jag bara för det här testprojektet så har jag gjort en mapp här med lite bilder. Och då väljer jag att hämta från datorn och jag lägger till en mapp med bilder. Och den hittade hit. Jag väljer den mappen, klickar på välj, då får jag alla bilder som ligger här i. Så hamnar de här inne, 13 bilder. Jag kallar det här mystiska bilder. Jag gillar att fotografera lite abstrakta bilder. Och nu är jag inne i själva programmet. Om vi kikar på det till vänster här ser jag mina bilder som jag sen kan dra in till de sidor jag vill ha. Här uppe ser jag var jag befinner mig i boken. Står på omslag. Och så här är de olika sidouppslagen. Och så kan jag se hur många sidor jag har här. Fram till den. Det går att lägga till fler och det går att dra bort sidor. Till höger så har jag lite kontrollfunktioner kan man säga. Man kan ställa in olika sidor. Man kan jobba med bilderna. Man kan jobba med texten. Och så vidare kan man göra. Man kan justera saker och ting. Men det väljs automatiskt när man jobbar här. Och längst ner så finns det sidmallar. Nu står jag på omslag. Då kan jag välja olika och där ni ser det här krysset som står. Det är alltså markerat för bilder. Så här kan man välja vad man vill ha för variant. Här kan jag alltså lägga in omslag baksida. Här kan jag lägga in omslag framsida. Texten kan vi notera också. Om den ska gå hela vägen ut, bilden, så måste den gå hela vägen till den yttre blå heldragna linjen. Det är alltså den här. Samtidigt, se till att hålla det innanför den här om man ska se att det ska vara säkert komma med. För det är den synliga delen. De här infotexterna syns inte, vi kan dölja dem om vi vill. Jag väljer helt enkelt visa som ni inte ser i menyn och dölj artiklar som inte kan skrivas ut. Så nu står jag på omslaget. Säg att jag vill ha en bild som fyller alltihop. Jag tar en godtycklig bild som är liggande. Här får jag den och jag kan alltså dra upp den. Säg att jag vill ha den så att den täcker hela sidan. Så, nu är den här. Och så vill jag på lite text. Då kan jag alltså lägga till en text med det här T, en textruta. Den kom i mitten, syns inte så mycket. Jag dubbelklickar där i. Och då ser vi att då väljer den till höger här. Det som är text. Här kan jag välja teckensnitt och om jag nu vill ha något annat teckensnitt så finns det en hel del att välja. Om jag tar ett annat teckensnitt. Jag vill ha lite större så det syns. Vi provar oss fram. Jag vill ha vit text på den här. Och så skriver jag helt enkelt mystiska bilder. Jag kanske vill kalla den där. Får jag klicka och göra den lite större så att den får plats. Om jag markerar där i så kan jag också centrera bilden här till höger. Vi hinner bara gå igenom några få grejer här nu. Men säg att jag kanske vill ha texten lite större. Så klickar jag där i. Ctrl A för att markera allt. Och så provar jag och skriver 100 där uppe istället. Då säger vi att det blir bra. Så vill jag kanske ha den här uppe. Omslaget klart. Men jag vill kan jag ju lägga på text på baksidan och så vidare. Men nu ska vi bara gå igenom lite principer. Går man sen till sida 1 så är det alltid så att
på vänstersidan så är det ett blad som man inte kan göra någonting, utan här lägger man in första bilden eller skriver första texten. Och sen följer uppslag på uppslag här. Att det är lite sånt här i mitten beror helt enkelt på att boken viks ju, så det är inte säkert man kan se allt. Så det kan vara en liten varning där. Nu kan jag alltså gå in och kika på här nere, sidmallar. Vill jag ha en bild som täcker hela sidan? Då kan jag dra in den här. Vill jag ha en bild som ligger lite mer i mitten? Då drar jag in den. Och har jag då en liggande bild? Nu ser vi här ute till vänster. Oj, att här ser vi vilken bild som jag har använt den här en gång. Så att jag vill prova att lägga in en bild här. Så kan jag dra in den så. Om man dubbelklickar på den, då kommer man upp i redigeringsläge. Nu går den här upp i så stort fönster så ni ser inte allt. Så jag kan inte visa det. Så ni får undersöka själva helt enkelt. På andra sidan vill jag kanske ha någonting annat. Jag kan rulla mig fram på den här sidan. Jag skulle till exempel kunna lägga två bilder där. Och så kan jag dra in. Jag bara drar in ett par bilder. Vad har vi för något annat här? Just nu spelar det ingen roll vad det är för bilder. Jag bara visar hur man gör. Och sen finns det alltså, går vi till nästa uppslag. Så kan man se vad det finns här. För nu är jag nämligen på alla. Men om jag vet att jag vill ha två bilder. Då kan jag välja vilka utav de här jag vill ha. Tre bilder. Så får jag fram vilka det finns här. Om jag ska ha fyra bilder så får jag en massa förslag. Det innebär alltså att man behöver inte gå in och justera själv. Utan det blir ganska centrerat och bra. I en bild så finns det med lite former som man kan ha här också. Vi provar. Jag lägger in en sån och drar in en bild här. Och då blir den beskuren på det sättet. Och sen skulle jag, om jag vill, kunna lägga till en text. Här kan jag skriva den text jag vill ha. Och vill jag sen redigera. Markera allt. Och vill jag ha större text. Ja, då provar jag. Och sen kan jag placera den. Och drar man den så här så får man lite hjälplinjer här. Så kan jag se hur den ligger. Och har man bilder på andra sidan så kan man få hjälplinjer så det ligger kant i kant där. Och när boken är klar, vilket vi låtsas nu, när det är bilder överallt här uppe. Ja, det man givetvis ser till att göra, och det gör man innan dess, det är att spara och sen så kontrollera projektet. Ganska viktigt. Och då får jag upp en dialogruta som visar om det finns fel som jag behöver kontrollera. Det är alltså varningar här. Och här är ju många tomma sidor, men jag är nöjd med det. Men att det är viktigt att kolla detta. Och sen så kan jag lägga till den i kundvagnen. Så blir den färdig att levereras. Och med det så hoppas jag att du har fått en liten introduktion i hur man på ett enkelt sätt kan göra en fotobok.